Hej, Gitte Kristallakademin här. I den här videon tänkte jag visa dig hur du gör när du ställer upp ditt eget kristallnät. Men varför ställer man upp kristallnät egentligen? Varför inte bara använda en sten eller två som har rätt egenskap? Jo, du kan nöja dig med att bara bära ett par stenar på dig. Men kristallnät, de kombinerar egenskaperna och energierna från alla de stenar som ingår i det. Och när du har laddat det med din intention, alltså en tanke eller en affirmation, och sen aktiverat det, då står det och sänder din önskan oavbrutet och dygnet runt. Och det är det som är så himla bra med kristallnät. När jag säger sänder så menar jag att det skickar ut de signaler, det vill säga den energi som du har laddat det med. Och det här skickas ut i all materia som finns runt omkring och ut i världen och ut i universum. Den här signalen eller den här energin då, den jobbar sen för att uppfylla den intention som du har lagt i det, vill säga den uppgift som du har gett kristallnätet. Med andra ord, den jobbar för att uppfylla din önskan. Och dessutom så blir energin från ett kristallnät betydligt mycket starkare än om stenarna används bara en och en. Man kan säga att helheten blir större än summan av de enskilda delarna som ingår i det. Men det här tjatar jag lite grann om, och det är det vanligaste misstaget många gör. Det är att de tror att kristallerna ska göra jobbet åt dem. Visst, kristaller hjälper till att samordna molekylerna i din kropp och universums energi. De skapar förutsättningar för att det som du önskar ska bli verklighet. Men om du fortsätter precis som du alltid har gjort så kommer du att få vänta på resultatet. För kristaller arbetar med dig och på lång sikt. Så när du ställer upp ett kristallnät så bjuder du in universums livsenergi och samordnar energierna på ett sätt som hjälper dig att utvecklas. Och därmed också uppnå det du önskar. Men för att höra universums budskap, då måste du stanna upp och lyssna också, för annars så missar du det. Ja, när du lyssnar inåt, då låter du den där lilla rösten som finns inom dig komma till tals. Den där magkänslan du brukar känna. Du kanske saktar ner tempot lite, mediterar lite grann, sitter åtminstone i tystnad en stund varje dag och försöker lägga märke till de här små förändringarna. För kristallnäten, de samordnar nämligen de här energierna så att rätt personer kanske kommer i din väg. Eller så att rätt tillfällen uppenbarar sig. Men om du då inte är uppmärksam på dem när de kommer, ja, då missar du dem. Och då är det lätt att skylla på kristallnätet och tycka att det inte hjälper. Men i själva verket så är det du som inte lyssnar. Ja, men okej. När du gör ett kristallnät så kan du skapa det enbart med hjälp av din magkänsla eller din intuition. Men min erfarenhet det är att det blir mycket mer effektivt när man planerar det ordentligt innan och väljer ut kristaller utifrån deras egenskaper och annat. Ja, vad menar jag med annat? Det finns andra mer komplicerade sätt att skapa kristallnät på som också tar hänsyn till kristallernas struktur. Det här tar jag upp i kristallhealing-kursen, men det gör jag inte i den här videon för den blir för komplicerad och det blir för långt. Men ta och läs på innan du ställer upp ett kristallnät och välj noga utefter de egenskaper du känner att du behöver ha med i kristallnätet. För jag skulle vilja påstå att planeringen är ungefär hela 90% och själva uppställningen är 10%. Med andra ord så är ett grundligt förarbete nyckeln för att du ska lyckas. Men stressa nu inte upp det över att det måste bli helt perfekt och få ångest över om en sten passar bättre än en annan eller inte, för du kan ändra på det sen. Skulle det vara så att du känner efter ett tag att det här inte blev så bra och att du kanske skulle tagit den där andra stenen istället, ja, då är det inte värre än att du bara byter ut den stenen mot en annan och sen aktiverar kristallnätet igen. Ja, om du nu bestämmer dig för att ställa upp flera kristallnät så tänk på att ha lite avstånd mellan dem så att inte energierna går in i varandra. En bra tumregel det är att försöka hålla minst en halv meter mellan dem, men gärna ännu mer.
Därför att kristallnätens energifält kommer nämligen att öka allt eftersom tiden går. Ju längre de står, ju starkare blir det och då ökar det här energifältet som bildas runt om dem. Tänk också på att undvika att ställa kristallnätet för nära en dator eller en tv eller ett eluttag. För de här elektromagnetiska fälten som är där, de kan också störa kristallnätets energi. Så försök hålla 1 meters avstånd om du kan, det kanske inte är möjligt. Om du har ett rum eller en plats där du byggt upp en bra energi, då är det perfekta stället för dina kristallnät. Jag kallar det här för en sakral plats. För sakral, det betyder helig, och det är en plats där hög energi har byggts upp över en längre tid genom att man riktat bra energi där. Om du tänker dig en kyrka eller ett tempel, man känner alltid sån andaktsfull energi när man stiger in där. Och det är ett exempel på sakrala platser med sakral energi. Och en sak till, var harmonisk när du ställer upp ditt kristallnät. Din energi påverkas av dina känslor. Så om du är upprörd, irriterad eller ledsen när du ställer upp kristallnätet, då fastnar lite av den här energin i det. Och då är det bättre om du väntar tills du är på bättre humör. För du vill ju ha glädje och harmoni i kristallnätet. Och det är då det fungerar som bäst. Ja, men då börjar vi att bygga. Det första du behöver göra innan du ställer upp ett kristallnät, det är att bestämma vad det är du vill uppnå, alltså ett syfte. Och det här syftet ska du sen försöka formulera i en enda mening som blir din affirmation. Du hittar mallar och annat på hemsidan, så hitta gärna där. Jag lägger en länk under den här videon, men sök annars bara på kristallnät i sökrutan, så hittar du en mängd olika tips. Nästa steg är att bestämma vilken form du vill ha på kristallnätet, det vill säga vilken geometrisk mall du vill använda. Här har du livets frö. Jag bygger själv alla mina kristallnät utefter en geometrisk mall. Anledningen till det är att jag då ökar energierna ännu mer i kristallnätet, eftersom de olika mallarnas geometriska form förstärker olika typer av energier. Så den geometriska form som du väljer till ditt kristallnät har alltså också en viktig betydelse. Storleken på ditt kristallnät bestämmer du själv. Här ser du ett minikristallnät och ett större kristallnät. Du kan göra kristallnät som är flera meter i diameter om du vill, och som till och med innehåller mindre kristallnät inuti kristallnätet. Men det här jag tänker göra här, det passar på ett A4-papper, och sådana mallar hittar du på hemsidan. Nu behöver du inte ha ett papper med en utskrift av mallen liggande under som jag har här. Det räcker med att du ställer upp det ungefär som efter den här formen som du ser här. Det här kristallnätet står på en mall som jag har skrivit ut på ett helt vanligt A4-papper och klippt ut. Det andra står uppställt efter samma geometriska form men utan en mall under. Men ja, nu vet du alltså syftet med ditt kristallnät, och eftersom du också har valt geometrisk mall så vet du också ungefär hur många stenar du kommer att behöva för att få balans i det, som jag har här då. Och då har du valt stenar som passar in i det du vill uppnå för kristallen när kristallnätet kommer att påverka energin och resultatet. Så välj noga och ha inte för bråttom. Och tänk på det jag sa förut, att planering är ungefär 90% för att du ska lyckas. Men nog om det. Nu har vi ställt upp kristallnätet och lagt ut alla kristaller. Och då är det dags att skriva din affirmation på en liten lapp. Det här är inget du måste göra, men det förstärker energin ännu mer och förstärker ditt budskap. Tänk på att en affirmation ska vara positiv och att du formulerar den som om du redan har det du önskar. Skriv inte "nu blir jag av med mina skulder", för det enda universum och ditt undermedvetna uppfattar då, det är ordet skulder, och då är det det du kommer att få mer av. Så tänk igenom din formulering noga och håll dig till en affirmation som du faktiskt tror på. Skriv bara att du är multimiljonär om du verkligen tror att du skulle kunna vara det. Annars ska du kanske börja med ett lite mer realistiskt mål och sen jobba upp dig därifrån allt eftersom. Men vik sen ihop lappen och lägg den under fokuskristallen i mitten av ditt kristallnät.
nu är kristallnätet redo att aktiveras. Man kan aktivera på många olika sätt, men jag ska visa här hur jag gör eftersom jag vet att det fungerar. Jag använder alltid en kristallstav av klar kvarts och för den medsols från kristallen i mitten och sen ut till alla de stenar som ingår i kristallnätet. Och ta god tid på det när du gör det här, för att det här är ett viktigt steg. Föreställ dig att det bildas en ljusstråle från aktiveringsstaven och till stenarna i kristallnätet och att den här ljusstrålen binder samman stenarna med fokuskristallen i mitten. När du känner dig klar så avslutar du aktiveringen genom att föra kristallstaven snabbare och snabbare in mot mitten och slutligen så drar du energin i en svepande rörelse från spetsen på fokuskristallen och för den uppåt. Så nu är det klart och nu kan du bara vänta och låta ditt kristallnät stå och sända för att uppfylla din önskan. Låt det stå tills du känner dig klar med det, eller det kan vara allt från veckor, månader och år. Så damma av det då och då. Jag brukar blåsa bort dammet försiktigt eller damma med en dammvippa så här. Det räcker gott. Nu är det bra om du ägnar dig en stunds uppmärksamhet någon gång i veckan och sätter dig ner och tänker på din affirmation. Eller drömmer om hur livet skulle sett ut när du har uppnått det du önskar. Tacksamhet är en bra energi att lägga i ett kristallnät, för då förstärker du de positiva energierna som redan finns. Och sen är det bara att vänta och kom ihåg vad jag sa i början. Lyssna inåt och lägg märke till de budskap du får, för det är nyckeln till din förändring. Så ja, det var det hela och nu hoppas jag att du känner dig inspirerad till att bygga ditt eget kristallnät. Lämna gärna en kommentar och berätta om dina kristallnät, det skulle vara jättekul. Och då säger jag lycka till och tack för att du tittade. Hej då!